från bilen och välkomna till mig. Hörrni, jag har fått blodad tand över att vlogga och bara kände när jag vaknade idag att jag tror att jag vill vlogga idag igen. Så det är det vi ska göra. Jag sitter som sagt nu i bilen för att åka till Dollarstore och fixa lite tvättmedel och andra tråkigheter. Jag tog på mig den dock för att Dollarstore är Dollarstore, man kan alltid hitta något trevligt där kanske. Och sen ska jag även passa på att slänga lite skräp. Så vi kör och välkomna till en ny vlogg. Då var vi här. Får vi se om jag kan hitta någonting. Alltså, jag är ju precis som alla andra i den här pandemin lite, alltså man känner ju av att man inte ska vara på ställen där det finns mycket folk. Så jag trodde att jag skulle vara här nu. Perfekt tid, för de öppnade för 10 minuter sedan. Det känns som att det är lite folk här dock. Så jag hoppas att det är pandemivänligt och att det går bra. Alltså det är så tråkigt. Alltså jag vill inte ens ta upp den här jäkla pandemin för att jag är så trött på den. Ni ska bara veta. Jag är så irriterad och så trött på den här pandemin. Nu vill jag bara att det ska bli över. Men jag behöver faktiskt inte folk. Nej, de har inte två favorit. Nej, då går vi vidare. Nej hörni, det blev en tvål i alla fall. Mannen ringde och sa, vi behöver tvål. Ta med en tvål. Det är nog lite trevligt att gå på Dollarstore. De har ju allt. Allt och ingenting. Superduper bra. Ska vi se vad jag ska ha härnäst. Deodorant bara. Och sen vill jag faktiskt kolla lite på deras andra grejer, för att hur ofta får jag som nybliven mamma egen tid på Dollarstore? Händer inte för att jag ska säga. Så nu jävlar hörni. Marmor. Är det ett måste för mig? Eller hur? Den åker med. Jag samlade ju på kor när jag var liten. Och det hade ju nästan varit givet val att ta hem en sån här till Levé. Jag menar ko. Ko. Posa ko. Och särskilt nu när han har börjat äta lite mer. 70 kronor. Den var fin. Jag tror vi tar den. Vi måste ju börja introducera kossor för Lille V. Rätt så snart i alla fall. Inget illa till min sambo. Men den här tavlan borde hänga upp i hans säng. Jag lyssnar på vad du säger i alla fall 50%. Så sant. Vilket fan man tänker. Alltså det är så kul att vara här idag. Jag bara går och tar på allting. Eller tar inte på allting. Men föreställer mig att här skulle kunna ha det här. Här skulle kunna ha det här. Så att bli så liten hög. Det var inte alls beredd på. Men ja, trevligt hörni. Tänkte jag skulle ta och kolla när jag ändå är här. Om det finns någon förlängningsladd eller någonting med USB-port till lampan som jag fick hem och öppnade igår. Det var ju ingen vägguttag på den, det var en USB-hub. Heter det då? Det lät väldigt fel. Men vi ska ta och kolla här nu i alla fall. Och här har de faktiskt en 140 kronor USB-hub. Den tar vi. Så, problem är till för att lösas. Då är det bara tvättmedel och påsa kvar. Så jag tänker att jag ska fixa det. Så ses vi hemma sen. Jag har kommit hem och jag skulle bara ha tvättmedel och påsar. Det blev som sagt lite mer än så. För jag har ju rensat och rensat och rensat vårt skafferi gång på gång på gång på gång. Och nu är jag jättesugen på att göra det med vår kyl. Alltså verkligen göra det sådär superduper fint och ha typ grönsakerna för sig, fruktmannas för sig. Och hålla det liksom rent, klint och bra. För jag har fått för mig att det gör att allting håller bättre också. Men ja, gör det har jag ingen aning. Men det har jag fått för mig i alla fall. Så det blev lite lådor till kyl och skafferi. Och lite annat smått och gott. Men nu är jag kaffesugen som ett liten...
Den har precis som ett litet as, men det känns inte schysst att kalla sig själv as. Så, som en liten gnu. Vad är en gnu för någonting och är de söta? Och är de små? Kan man ju fråga sig. Kaffesugen, det är jag i alla fall. Och sen ska jag göra det roliga som man gör när man är vuxen. Betala räkningar. Sen, när jag har gjort det, tänker jag faktiskt att vi ska ta att göra en liten haul på det jag köpte. För det tycker jag är trevligt att titta på i alla fall. Jag vet inte alls hur det ligger på den fronten nu. Men jag tycker om det, så vi gör det sen. Men nu först kaffe, kanske en liten glass och betala räkningar. Det är dags för lunch. Hälsans kök har äntligen kommit med en vegetarisk tjockkorv. Och de här är så goda. Ja. Jag vet inte om jag sa det, men ikväll så ska jag ut och äta med min syster och min mamma. För att fira kursläppet med jordisisten. Så vi äter en lätt lunch idag. Och lille vi är glad. Och lite besviken. Och lite glad och lite besviken. Men detta, alla vegetarianer och icke-vegetarianer. Och veganer till och med. Rekommenderar jag. Starkt. Alltså. Det här är tjockkorv. Mums. Jag tar ut den här. Bysvet med MV. Alltså så gott. Lille V sover nu för andra gången idag. Han sover en svänge 2-3 gånger om dagen. Och han sov otroligt dåligt i natt. Så han sover. Och jag tänker att vi ska ta oss igenom mina inköp ifrån Dollarstore. Så där då gör vi detta. Och vi gör det lite snabbt och lätt. Och där försvann kameran. Absolut. Där får ni vara helt enkelt. Vilken dialekt jag fick där. I vilket fall, nu gör vi det här. Vad säger vi om det? Vi börjar med den här vattenflaskan. Den här är inte i plast utan den är i, vad heter det, stål, i marmor. Jag har varit ute efter en sån här vattenflaska för att jag har alltid en vattenflaska vid sängen och jag vill inte ha en PET-flaska utan jag vill ha de här. För de här ska jag hålla kylan lite också. Så, vattenflaska, marmor, självklart var. Och den kostar hela 60 kronor. Det känns som att jag valt väldigt fel vinkel för kameran med ljuset, men okej. Vi köper det. Hur länge är den? Tvål. Aloe vera, sensitiv. Är ni någon gång på Dollarstore så kan jag rekommendera det här. De här både doftar gott och känns fantastiska mot huden. Jag brukar köra det här märket även i badet. Så, då vet ni det. Rekommend, rekommend. Sen så passar jag på att köpa bajspåsar. Har man hund som gör sina behov flera gånger om dagen så går det åt, kan jag säga. En ny hårborste till mig. Min är väldigt sleten när jag har, så att, ja, det fick bli så. Sen köpte vi annars lite doftar gott till badrummet. En duschturban. Jag har haft en sån här tidigare och jag älskar de här av hela min hjärta. Men den försvann i flytten och jag har inte köpt någon ny efter dess. Och när man hittar den för 10 spänn, då tar man den. Sen så hittade jag weekly planner plus pennor. Jag älskar ju att skriva ner saker. Jag tycker om att ha det nedskrivet i telefonen, absolut. Men jag gillar att ta på det, jag gillar att se. Jag har väl någon diagnos av något slag, säkerligen. Men därav det köpet. Sen så har jag också fått lite driller för att jag nu ska fortsätta min göra ordning, kyl och skafferåd. Skafferåd? What the F? Kylskåp och mitt skafferåd. Heter det skafferåd? Nej, det heter inte skafferåd. Skafferi heter det. Skafferi, vad fan är vilka skafferåd ifrån? Så hittade jag såna här lådor. Två stora och två mindre. Då tänker jag att vi ska ha grönsaker och sånt i en. Kanske rotfrukter i en. Alltså, lite blandat. Lille V ska få en del också. Och sen, som jag visar i butiken, lilla kosättet. Lite mer tråkiga saker. Eller jag tycker det är tråkigt i alla fall. Med påsar. Och två matchande termosar. Jag har slängt typ alla som vi har haft tidigare för att ja, de har blivit väldigt äckliga. Och nu så passar jag på att köpa två stycken nya. Och jag tyckte att de var så snygga.
Jag tyckte att de var jättefina. Alltså kameran, jag kan inte få till det här idag. Den vill inte alls vara det jag vill att de ska vara. Fina var de i alla fall och de kostar hela 30 kronor styck. Så är de inte perfekta så har vi något fint att titta på i alla fall. Så köpte jag tvättmedel och en deo till min man. Det kändes som att jag köpte så mycket mer när jag var i butiken. Men det kanske jag inte gjorde då. Det var väl bara detta. Fast som sagt, det här är ju mer än plastpåsar och tvättmedel. Och det här kalaset gick på hela 703 kronor. Kul, detta är kaffetermos lyx. Så jag hoppas verkligen att de här är lyxiga nu. Oj, och håller så länge. Jag vet inte vad jag gör. Jag ska alltid lukta i allting som är nytt av någon anledning. Nu så ska jag ta och börja planera lite inför kvällen. Jag ska som sagt ut och käka med min mor och syster. För att fira Your Decisions första webbkurssläpp. Nu ska jag ta och röja bort det här och sen börja förbereda mig inför kvällen. Hörrni, jag håller ju på att ta upp lite grejer som sagt. Det handlar och jag tog upp de här för jag tänker att jag ska riska dem. Hur fina var inte de här? Det är ju så fint. Alltså jag är typ imponerad över hur fint det är. En liten gaffel. Alltså, vad hände med klockan? Undrar jag. Tiden verkligen försvann. Jag känner mig lite lätt stressad här nu faktiskt. Jag skulle hämta Elin nu. Och jag satt mig precis i bilen. Och jag känner mig så ful. Alltså, förstår mig rätt här nu. Men jag såg framför mig att jag skulle hinna locka håret och lägga en jättefin sminkning som jag verkligen lagt tid på. Och liksom vill känna mig lite snygg så här nu när jag ska ut på stan med min kära mor och syster och äta. Visst, alltså vi ska till Pinchos så vi ska ju ingen, vi ska ju till något fancy ställe. Men som sagt, hur ofta kommer den här mamman ut på stan? I coronatider och som nybliven mamma. Det händer inte speciellt ofta så när tillfället ges så vill man väldigt gärna göra sig lite fin. I vilket fall jag. Men nu känner jag bara att så blev det inte. Jag vet inte ens om råsen ligger rätt på alltså kindbenet. Nu åker vi till Elin och sen vankas det mat. Och det ska bli svingott för jag är super hungrig. Ni ska bara veta. Den där korven mättade men inte för mycket alltså. Jag kommer äta gruvar så mycket idag. I can make it better for you and me. Ja, tack. Grädde. Kardemumma. Det blir tårta. Ja, det blir tårta. Och så var det, ja, den var väldigt fin. Och jättefin. Jag är inte super. Hej. Men absolut. Jag har varit hemma nu i några timmar. Jag har nattat lille V. Och sen så har jag och Johan suttit och spelat spel. Nu typ en timme på vårt Nintendo. Vi har i alla fall ett nytt spel som min syster har introducerat oss. Som heter typ House Wreckers. Tror jag eller någonting. Det är typ som Tetris fast svårare. Asroligt är det i vilket fall. Och ja. Vi är lite beroende av detta nu så fort vi får möjlighet så spelar vi. Så ikväll istället för att kolla på film så tog vi och spelade ett spel helt enkelt. Mycket mysigt. Nu börjar den här dagen att gå mot sitt slut. Jag är så nöjd med den här helgen och jag är så nöjd med den här dagen. Jag är så glad att jag valde att blogga även idag för att det har varit en riktigt
riktigt bra dag. Det känns som att jag har gjort massor. Och middagen med min syster och min mamma Pinchos var inte fel. Det var både gott, trevligt och jättebra. Jag ska ta och göra mig i ordning nu inför kvällen och sen ta och lägga mig med min kära familj i sängen. Och när jag säger kära familj i sängen så är det typ det. Lille V somnade i vår säng idag. Jag vet inte om Johan har lagt om till hans säng nu. Jag gissar på att han har gjort det. Men garanterat så ligger det minst en katt och minst en hund och minst en man i min säng. Det kan till och med lägga två katter alltså. Inte män. Så därför tar jag och säger tusen tack för att ni har tittat idag. Jag hoppas att ni har tyckt att det har varit lika kul som jag har tyckt att det har varit att ha med er. Jag vet inte om det är för att jag har blivit mamma nu. Eller vad det nu är. Men just nu känner jag lite så här. Varför bryr du dig om jag vloggar på Dollarstore? Varför bryr du dig om jag har uppe kameran på Pinchos? Varför bryr du dig om jag pratar med mig själv på stan? Och det har inte jag gjort tidigare. Alltså jag har ju tyckt att det var skitjobbigt att vlogga framför folk. Eller ta upp kameran när jag har varit i en butik eller på Pinchos liksom. Nu satt jag och kollade inställningar och allting när min syster och mamma var på toaletten. Alltså, hallå eller? Har jag gjort det förut? Nej. Och jag är så gruvans glad över det. Det är superduper kul. Och jag hoppas som sagt att ni gamla som nya följare tycker att det är lika roligt att jag är tillbaka. Och att det är kul att följa med mig i mitt liv som nybliven mamma till Lille V. Hörrni, tusen tack för att ni har varit med mig idag. Det har varit superduper roligt. Och så hoppas jag att vi ses igen i nästa video. Glöm inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera. Så ses vi som sagt i nästa video. I love you all. Ha det bäst. Puss och godnatt.